Hej Sara. Hallå. Stod inte jag och du så här för några veckor sedan? För några veckor sedan? En månad sedan. Det vet jag inte. Har du inte vunnit lopp tidigare på Åby? Med ponny, jo, men inte storrest. Hur var det här då? Jättehärligt. Det var helt underbart. Det var det. Du har ju en travig stamtavla. Ja, det kan man verkligen säga att jag har. Det går i släkten att hålla på med trav. Hur var steget från ponny till storrest då? För mig var det väl ganska enkelt. Man sommarjobbade ju mycket hos tränarna i Halmstad. Och så blev det att man kom in och köra fort och så. Det går ju lite fortare än ponny, det gör det ju. Så att det var väl det som var roligare då framförallt. Hur har du lagt upp det då med Quantum Yankee som nu är en vinnare? Hur har lagt upp det? Nej, han har fått träna på. Och han har ju haft otur i loppen på senaste, så att man har ju inte vetat riktigt hur formen har varit på honom. Så att det här var verkligen ett resultat av all träning och tid man lägger ner. Vad tänkte du när vi ropade upp 14-4 första varvet? Ja, herregud, han kom bara sist i mål. Nej, men det. Så man måste ju tro på hästen, det måste man. Men man tänkte ju att han är ju lite bekväm också, så att man visste ju inte om det skulle gå hela vägen då. Men det gjorde det ju. Ja, det gjorde det. Vad kände du då? Bara ren glädje och bara tårarna bara sprutar. Det är underbart. Det är det. Och hur mycket snackas det om Quantum Yankee vid familjemiddagar och liksom den här grejen? Ja, han är ofta en del i det i alla fall, snacket. Det är det. Dels hur vi ska träna och fodra och sen bara hur han har mått idag. Och, ja, han är en av familjen liksom. Det är som en stor hund. Ja, väldigt stor hund. Stort grattis till detta. Ja, tack så jättemycket. Sara Fagerberg med sin första vinnare på Åby som tränare, alltså med storhästen Quantum Yankee.